Riders ready, watch the gate. All down here, BF 12 in the bag. Passing on to that horn. Herbert open. In the first step, we're going to go. Och så trampar de på här då. Ut på andra sträckan då. Och det ser ut som att det är Felicia som har tagit en liten ledning. Före Max på den andra platsen då. Så utåt tredje sträckan. Nu kommer de in mot tredje böjen. Och det är fortfarande Felicia som har en liten ledning före Max på andra plats runt som. Nu kommer de in här mot mål. Där hade vi Felicia in i mål. Där har vi Max in i mål. Så har vi, tror vi var vidare. Och så har vi Jonathan också kommer in. Där.